Ja, då är ni välkomna till ännu en sändning av Fredagssoffan. Jag heter Janne Persson och arbetar som kompetenssamordnare här på Stadskansliet. Och idag är vi ute i verkligheten igen. Bilden ni ser här, det är alltså valstugor som byggs här på Viska Strandsgymnasiet. Och jag har med mig två stycken lärare här. Vi kan väl lyssna lite grann på Bo Ekelund och Mikael Arvidsson. Ni är båda yrkeslärare här på Viska Strand då. Vi hör i bakgrunden att det håller på, det är en full verksamhet. De håller på att såga någonting här nu till någon av valstugorna. Du, Bosse, vem är det som har beställt de här valstugorna? Ja, det är valnämnden som har beställt dem här. Och valnämnden, jag menar, vad ska ni förvara dem? Det är inte den förvaltningen som tar hand om det, va? Nej, valnämnden är ju, de har ju hyrt in stugor tidigare, så vill de ha egna stugor nu. Och då fick vi in förfrågan att bygga den här, så att det blir ju servicekontoret som kommer att ha stugorna sen mellan valen, så att säga, som jag har förstått. Ja, just det. Och de är byggda på någon gedigen grund här, Mikael. Vad är det, någon stålställning ni har här, eller hur funkar detta? Vi tillverkar ju en stålstomme. På skolan har svetsat en del. Sen fick vi leja in en del och få ihop det för att få tidsmässigt. Och så har vi galvat det. Och så är det galvat. Och sen så kör de en truck in här då. Och så lyfter iväg dem till där de kan vara. För de kan ju vara på andra ställen än där de ska ha valstugorna. Ja, vi har satt så det går att köra en hjullastare under. En stor. Men annars så får de ju köra med kranbil. Ja, okej, okej. Du, ja, ni bygger hur många stugor än ni bygger? Det är två stycken valstugor. Okej, okay. Och de är handikappade, anpassade och så här? Ja, det är ju en bredare dörr och sen så väldigt låg tröskel. Sen ska det vara några hinder, sen ska det vara en ramp utanför så att man kan kunna ta sig in. Men den har vi inte börjat bygga en ramp, utan den kanske blir någon annan i metallhistoria. För att jag vill ju till att den ska vara lätt att kunna lägga undan också. Okej, ja, vilka elever är det nu som bygger det här? Ja, det är ju bara byggtröjor då. Både min och Bosse, sa jag, men. Och det är du som är lärare för just det gänget som är inne just nu, Mikael? Det är de. Det är mina. Och dina då, bor de ute på praktik nu då? Ja, stämmer. De börjar bygga en stuga här då nu före jul. Eller ja, sent på hösten. Och då var Mikaels killar ute, sen gick mina ut och sen då har Mikaels grabbar fortsatt med det nu. Så om några veckor så ska ju även Mikaels pojkar ut. Och tanken är att det ska vara klart då med träarbetet. Men annars så har vi lösningar så vi kan fortsätta även med elever efteråt. Sen är ju även plåtutbildningen då. De är också involverade här så att de skulle lägga på plåttaket. Det är ju meningen då. El har varit och dratt. Elin, ja just det. Det stämmer. Ja, jag träffade en ellärare här när vi gick in, så att hon sa det att hennes killar hade varit här och dratt lite el också. Du, det är en ja. Mattläggare också som går, så att han skulle lägga mattan är ju meningen då. Och det som är målat nu, det är ju våra killar som går på bygg här målat med, men vi får se så vi kan få målarna att göra sista strykningen så att säga. Ja just det, ni har alltså, ni tar in 80 elever och de går under första året i fem olika delar. Ja, de känner ju på bygg och anläggning då, där finns det ju fem inriktningar. Så man går runt på de här fem inriktningarna under första året då. Sen söker man sin inriktning här i slutet på vårterminen var man vill vara någonstans, så börjar man där då i tvåan. Och vilka är de olika inriktningarna? Ja, det är husbyggnad som vi har här. Husbyggnad omfattar då trä, mur och betong och plattsättning. Sen har vi plåt, måleri, maskin och anläggning då, som är uppe i Viared. Anläggningsarbetare och förut och entreprenadmaskiner då. Alltså det är entreprenad, alltså det är stora grävmaskiner och sånt här som de lär sig om. Ja just det, det är grävmaskiner och lastare. Och det här med praktiken då, Mikael, hur fungerar samarbetet? Jag ser en del reklam här inne i lokalerna. Hur fungerar det med näringslivet i Boråsregionen? Jo, det går ju bra. Men det går ju upp och ner. Det är ju så. Men vi får ut våra elever. Och det är bra folk som ni har att göra med på företagen? Ja då. Utbildar ni dem någonting i hur de ska ta hand om eleverna och vad det är ni vill ha gjort utav eleverna?
Ja, vi erbjuder ju en handledarutbildning då. Okej. Och hur mycket praktik är det egentligen de är ute på? Ja, vad blir det ihop? 15 veckor. 75 dagar ska de göra. På tvåan och trean. Vi har ingenting i årskurs 1, så det är årskurs 2 och 3. Och det fungerar bra. Vi har ett väldigt bra samarbete med branschen. Och det är gamla inarbetade rutiner. Så att branschen har alltid ställt upp på ett jättebra sätt då för att ta hand om våra elever faktiskt. Och de som inte är härifrån Borås, de kan göra sin praktik på hemmaplan så att säga, eller hur fungerar det? Ja, vi försöker väl den möjligaste mån då, så att de ska slippa resa för mycket. Så är det killar från Lysehamn så försöker man ju då få APL-platser då runt hemorten. Och de har med sig en massa grejer här. De har ju en massa skyddskläder och även verktyg. Hur finansierar ni det? Eller är det företag som ställer upp på det? Eller? Ja, när de är ute på APL så betalar företagen 20 kronor i timman till eleverna. Och de här pengarna går ju tillbaka till eleven då i form av verktyg, en del skyddsutrustning och även en förhöjd kostersättning då när de är ute. Så att alla pengar, de är ju öronmärkta så att säga, de ska tillbaka till eleverna. Och det görs också. Ja, det är ju lysande. Du pratade om någonting att här årskurs 3, de har ju till och med någon gympa. Jag ser att det är rätt så tyst här nu. Nu jag antar att det här läsprojektet går väl igång här nu då för ettan och tvåan då, va? Och trean, vad skulle de egentligen göra här nu? Årskurs 3 har vi börjat med att de kör med en liten bygggympa, lite morgonuppvärmning här då. Som du sa här, så årskurs 1 och 2 har ju läsning, men trean har inte läsning. Så att, vi har börjat med bygggympa med dem här nu i år. Värma upp innan man kör igång med ett fysiskt arbete. Väl så viktig aspekt på det här med kroppen och hur den fungerar. Och att det är viktigt att sköta sin kropp när man har ett sånt här fysiskt jobb som de har inom byggsektorn då, ja. Det är ju fokus idag både med ergonomi och riskbedömningar, så att det är högprioriterat. Och sen det gäller att sköta sig innan man börjar en annan träning, så värmer man ju normalt upp. Och sen när man inte nu kommer på ett arbete där man har bygggympa, men vet de att de har ett tungt jobb, så kan de ju göra lite egna rörelser för att mjuka upp innan man drar igång för hårt. Ja, det är ju lysande. Det handlar ju om att sätta lite spår i huvudet på dem som de har med sig ut i livet liksom. Jag tror, Göran, att vi börjar bli klara. Du har svept över anläggningen här flera gånger har jag sett. Och jag tror att vi tackar Bo och Mikael. Han var tvungen att gå ner och hjälpa grabbarna där nere med mätningen lite grann. Så att vi säger tack och hej härifrån Viskastrandsgymnasiet. Och så hoppas vi att vi ses nästa fredag igen. Tack så mycket, Bosse.